Jag tror det är bra om vi från näringslivet först och främst finner varann och hittar flera som har samma intressen. Alltså, Volvos intresse är ju ganska enkelt. Vi är hemmahörande i Göteborg sedan 100 år och det här är vår hemstad. Och vi kan inte ställa oss utanför utvecklingen i staden. Här i centrala Tynnered, nära kommunikationer och Göteborgs citykärna, finns runt 7000 bostäder. Både villor och flerfamiljshus. Majoriteten är hyresrätter. Och här finns ett engagerat föreningsliv, aktiva föräldrar och stora grönområden. För den som aldrig har varit i Tynnered vill jag säga att det är ett väldigt varmt område med många omtänksamma människor och folk som är glada att hjälpa till. Och att man ska komma hit med open mind för att liksom se med egna ögon och kanske inte lyssna på vad man har hört innan. Och så. För några år sedan klassade polisen delar av Tynnered som ett särskilt utsatt område. Det vill säga ett geografiskt avgränsat område med låg utbildning och inkomst och där kriminalitet inverkar i samhället. Men under lång tid har flera satsningar och insatser gjorts, vilket bidragit till att tryggheten bland boende ökat. Nej, men det är ju fantastiskt roligt att få vara här och framförallt att se allt det som händer och sker. En mycket fin utveckling med renoveringar och nybyggnation och fina områden och mycket liv och rörelse. Det är ju precis det vi vill se i våra bostadsområden. Och också väldigt roligt att se hur kommunen och de privata fastighetsägarna och näringslivet kopplar ett grepp tillsammans om den här frågan. Jag ser det här som en förebild och som vi borde implementera även i våra andra särskilt utsatta områden. Stena Fastigheter, Framtidskoncernen och Volvo Cars har nu ett gemensamt mål. Att skapa ett tryggt och attraktivt Tynnered med framtidstro. 2025 ska Tynnered inte längre vara ett särskilt utsatt område. Om man inte har framtidstro så lägger man av. Och vi alla måste tro på något för att man ska kunna utvecklas och vara konstruktiv. Så vi behöver många samarbeten för att kunna hålla framtidstron vid liv. Vi vill vara en del av att förflytta Tynnered från att vara ett särskilt utsatt område till att bli en destination. Och för att det ska vara möjligt så behöver man starka samarbetspartner. Vi startade det här i mitten på våren, kanske i april. Och det har hänt jättemycket redan nu. Till exempel så har vi tredubblat antalet sommarjobb. Idag fick jag berätta för några av Stenas vds vad jag har haft för arbetsuppgifterna de 3 veckorna jag jobbade. Sommarjobbare. Det kändes nervöst att de lyssnade, men också viktigt kanske. Att de fick ett perspektiv från någon som bor här och har jobbat. Vi måste se till och hjälpa till att Göteborg är attraktivt. Vi har bra skolor, elever går ur skolorna med betyg och tycker om att bo i Göteborg och även jobba på Volvo i slutändan. Så jag menar, det här är inte något som vi gör bara för att vi tycker att det är något som ser bra ut eller att det är bra, utan det är något som vi bör göra med hänsyn till vår framtid i Göteborg.